Ja, bloggaren och författaren Klara Lidström är med oss nu. Hon är något på proffs på det här med att få till lite härlig stämning så här i juletid. Ja, det är precis vad du är, Klara. Välkommen hit. Tack så mycket. Är just julen en extra härlig tid att pyssla? Ja, men det är ju det. Jag tycker verkligen det. För att det finns så många, roliga projekt man kan hålla på med. Och idag tänkte jag visa sånt som hjälper oss att komma i stämning, som är ganska billigt att göra med enkla medel och som kan slängas på komposten efter jul när man har tröttnat. Mm. Och då jobbar vi med råvaror, om man säger så. Ja, det kan man säga, för att känner ni inte doften här från nejlika och apelsinerna? Ja, alltså citrus, det är ju citrussäsong nu. Det är ganska billigt i butik. Och det är väldigt, väldigt härligt att torka. Till exempel här har jag gjort en krans. Mm. Torkar apelsin, blodgrejp, lime, citron. Och så kan man torka det i ugnen på väldigt, väldigt låg temperatur. Det tar några timmar. Man kan också torka det alltså i lufttorka. Då tar det några dygn. Och sen så monterar det. Man kan hänga dem i granen eller man kan göra dem så här som på en krans. Det ser vi väldigt mycket överallt. Jag tycker det är så härligt för att det är ett enkelt pyssel. Och som sagt, när man är läst, då bryter man isär och lägger i komposten. Och själva grunden till kransen, vad består den av? Alltså jag har köpt en stomme av metall. Man kan klippa till en cirkel av kartong eller någonting. Och så har jag bara gått ut i trädgården och klippt lite tuja. Men granris eller kanske inte gran, tall är bra att ha som bas för att få in lite grönt också. Eller kanske eukalyptus. Då får man in en annan härlig doft till julen också. Mm. Och sen brukar ni göra nejlika och apelsiner. Är det jul för er? Ja, det är kanske det enda pysslet på det sättet som jag brukar göra. För doften vill man ju åt här. Exakt. Mm. Och det är ju, om man känner så här, nu är det december, jag har ingen stämning, jag kommer inte in i julstämningen. Då är ju doften ofta nyckeln. Mm. Ni vet, man sitter på bussen och någon går förbi och har på sig samma parfym som ens tonårskärlek hade. Så kommer alla minnen tillbaka. Och på samma sätt kan vi jobba med juliga dofter. Pepparkakor, nejlika och apelsiner. Här har jag gjort såna här. Alltså det här är ju en bra sak att göra med barnen. Det är inte särskilt svårt. Ofta får man ju lite ont i fingrarna. Så ett tips är ju att använda en tandpetare och göra ett hål i förväg. Men nu vill jag att ni ska dekorera såna här stjärnor åt mig. För jag behöver dem. Jag ska göra en girlang. Ja. Med nejlikor här, va? Ja, precis. Ja, använd fantasin nu här. Christmas. Okej, hur gör vi då, Clara? Ja, men då gör precis som ni vill. Använd er fantasi. Bara dekorera något fint mönster. Mm. För jag ska göra en gelang av... Det där är ju apelsinskal. Och det är ju en produkt man bara slänger när man äter apelsiner. Men om man skär loss det i lite större bitar så kan man pyssla med det. Då trycker vi igenom den här. Ja, precis. På något snyggt sätt. Åh, det doftar på en gång. Så fort man... Rör vid visst gör det. Skalet och får det i nylikan. Och nu till den här gelangen då, så använder jag... Då skär jag loss den här bitar. Mm. Och så har man pepparkaksformar. Och det här är ju så himla enkelt att det nästan är löjligt. Och så trycker man ut. Det enda som är jobbigt med det här är att man får ont i handen. Man får ta i lite. Man får ta i lite grann. Ja. Men vad smart, såklart. Ja, titta vad fint det blir. Och sen kan man... Ska vi se... Sen kan man då... Går det bra, Anders? Ja, en liten enkel så här. Jag började lite för pilligt, känner jag. Det var dumt av mig. Det är bra, kör på. Det är bra att de ser olika ut också. Varsågod. Tack så mycket. Då kan jag använda den. Gör gärna fler om du hittar någon fler. Mm. Ja, det hittar du inte. Nej, det hittar du inte, men då kan du få en av mig här. Ja. Och vad skulle de här gå på sen då? Ja, nu ska jag sätta dem på ett litet snöre här. Tack. För att det som är fint med apelsin är att det torkar ju. Så det kommer liksom inte att skrumpna, utan det kommer torka och så kommer det lukta gott i hela huset. Och då har jag förberett en liten tråd här. Och då kan man liksom trä upp apelsinen. Man får sticka på den här ledden så att de hänger åt rätt håll. Så kan det vara lite lurigt när man har ett tjockt snöre. Så genom med en tråd. Ja. Och sen tänker jag, vi tar lite olika saker som doftar gott. Vi tar eukalyptus. Och så varvar vi det med kanske något tranbär. Det är väldigt snyggt. Just det. Tranbär är ju bra pyssel. Ja, precis. Och ni ser, jag har pysslat massa saker med torkade apelsiner. Jag tycker att det är så roligt att göra ljuslyktor. Om man tar en stearinkopp eller en värmeljuskopp och trycker ur en form. Och sen så skär man med kniv och så trycker man bara ner ett värmeljus. Ja, men titta vad fint. Ja. Trycker du med tummen? Alltså det här kan vara året är random. Jag får en blå tumme här snart. Det är fint. Får ni ont? Ja, men absolut. Lite. Man måste ha lite rutin här, tror jag. Ja. Okej, så lite mer eukalyptus. Ja. Varvar vi liksom på den här. Och den här, jag har min sån här hängande
på väggen i köket, men man kan ju ha den, man kan hänga den som en lång, och göra lång gillan kan man hänga den i granen eller vart som helst. Och som sagt, väldigt bra pyssel att göra med barn, för det är inte så noga hur det blir. Det doftar ju gott oavsett. När brukar du börja pyssla? Är det början av december? Eller? Ja, men nu pysslar jag mycket. För nu känns det som att nu är vi ju snart framme vid jul. Så nu pysslar jag på. Helt okej att gå in all in, tycker all jag. All in, tycker jag. Ja, verkligen. Överhuvudtaget är det väldigt trevligt att dekorera med ätliga saker. Alltså, man kan köpa pepparkakor och liksom bara låta barnen göra kristyr. Och så hänger man upp dem i fönstret så doftar det pepparkakskrydda. Här är en liten till. Ja. Vad fin! Ja, vad duktiga ni är! Precis. Åh, det doftar så gott. Här kommer en pytteliten till. Tackar. Och det här var också fint med lite... Ja, precis. Sätta sammetsband. Ja. Man kan ju hänga dem där i ett fönster också. Till. Tack så mycket, vad duktiga. Och ser ni här, det här har kommit mycket. Det är också torkade. Det är lime, men man har skurit den i bitar och torkat den hel. Den är väldigt vackert. Jättefin. Ja, verkligen. Och det är så härligt att se kärnan. Mm. Men det är ju ingenting som... Man kan ju göra nejlik och citroner och lime och allting. Men det är ingenting som luktar lika gott just som apelsin gör. Titta vad fint det blir. Och så hänger du upp det där då. Mm. Tänkte jag hänger i det här tallriset. Du skriver ju en del. Jag tänkte på, du har sagt någonting om att man borde vinterbona en liten hörna, ja, till sig själv. Eller hur? Ja, men alltså, jag tror på det här att gå med årstiden och försöka göra det bästa av den. För det är ju en tuff årstid. Och det är ju, man är ju kall och frusen och sådär. Så att jag har ordnat en liten julfridskalender på min blogg. Just för att liksom sprida det här lugnet. Vi är ju så ofta stressade i december. Och så jagar man julfriden. Men är det någonting som inte går ihop med julfrid så är det ju stress. Så att mitt knep är liksom en att liten försöka... Oas. Håll upp den klara, får vi se den. Nu ska vi se. Titta vad fint. Ja, nu är den lite för gles här. Stort tack för inspirationen, Klara. Tack snälla.